då är Galaxen och kaféet. Mm. Och så ser du skylten där, det är ungdomsambassad också. En av de tre som finns i Sverige. Jaha, vad betyder ungdomsambassad? Det är ett åtagande som ungdomar har för att hitta aktiviteter och sysselsättning för ungdomar. Och det här är då den absolut största anledningen till att jag bor på Sirusgatan överhuvudtaget. Kvinnors rädsla skiljer sig till en del från mäns rädsla på det sätt att kvinnor är mer rädda på ödsliga och tomma platser än vad män är. Och män upplever oftare otrygghet där det samlas stora grupper av gäng och där det kan uppstå bråk. Och på det sättet kan man ju säga att kvinnors rädsla också är mer beroende av den fysiska miljön och hur det ser ut i omgivningarna. I slutet på 90-talet så beslöt ju regeringen att man skulle satsa på brottsförebyggande projekt runt om i landet. Och idén var att ansvaret också ska ligga på medborgarna. Att polisen och kommun och stat inte själva kan bära allt ansvar för att minska brottsligheten och öka tryggheten. Men det blir mycket mer rikt och mycket mer intressant när medborgarna själva får vara med och bestämma och utforma det. Och peka på vilka problem de själva har. Och just det här mötet mellan medborgarna och de som jobbar i stadsdelen har ju varit väldigt fruktbart där. Och ett jätteintressant projekt tycker jag är det som hände på Kvinnofolkhögskolan. Där kvinnorna tillsammans med sin lärare då fick gå ut och titta. Eller de bestämde sig för att jobba med trygghet som en viktig fråga i Bergsjön. Och gick ut och tittade på närmiljön och vad man skulle kunna göra för förbättringen. Och pratade med andra som också upplevde samma problem. Och sen så när man gjort den här inventeringen gick upp till stadsdelsförvaltningen, stadsdelsnämnden. Och där mottogs man då väldigt väl och man fortsatte jobba med det här. Och det visar ju att det inte bara handlar om trygghet i form av belysning och röja upp buskagen och ta bort sly. Utan att det också handlar om demokrati. Att känna att man har inflytande i sin närmiljö. Att människor lyssnar på en. Att det betyder någonting vad man faktiskt gör i sin egen stadsdel. Sen så i Bergsjön där pågår det så många olika små projekt. Och det som har skett under sista tiden är att man försöker samordna det här. Och att man kanske ökar kommunikationen mellan de olika delprojekten. För 3 år sedan så hade vi pratat med Antonio Curry att vi behöver en grillplats här i Bergen, i Rymdtorget. Så det var efter 1 månad eller 2 månader, det gick inte så många månader efter när vi hade pratat med honom. Så de hade fixat och det är jättebra. Och vi kommer här och grillar med barnen och med familjen. Och många det är jättebra faktiskt. Men det är jättebra, de hade gjort så här runt och med blommor och sånt. Och kommer vilken kvinna, vilken barn, vilken människor jag bjuder allt. Mm. Alla får vara med och smaka. Mm. Smaka. Ja. Jag gjort mycket. Vi hade filmat och det var jättefint. Ja, det blev mina svägerskor och det var massa folk. Och ja. Det var varandra. Så det här har blivit en riktig samlingsplats nu i sommar, den här grillen kan man säga. Ja, samlingsplats man kan säga. Nästan blev fina. Att man bor och lever på samma plats under en längre period som jag har gjort nu i 30 år, det gör ju att man känner sig trygg. Man blir ju trygg i sig själv när man är van att röra sig i ett större område. När man känner igen människor, hus, byggnader och hela familjen gör det. Flyttar man runt så skapar man en otrygghet i hela familjen. Jag har en extremt stor hund och jag är jättekaxig när jag är ute och går med honom. Det spelar ingen roll om han väcker mig 3 på natten eller det är 11 på kvällen och det är mycket gäng ute. Jag bara plöjer på och jag har den största, alltså de hyser största respekt för mig och min hund. Så det är på något sätt hämnden. Är du någon gång orolig för dina barn när de rör sig utomhus i Bergsjön? Och för ungefär 1 år sedan där mina 2 barn och några klasskamrater vart omringade av ett annat gäng som var i 10-årsåldern. Mina barn var 6 och 8. Där de här
killarna som var i 10-årsåldern hade mattkniv med sig. Oj. Och så. Så att för barnens del är jag oroad. Det blir två kulturer och det är därför ungdomar i Bergen har mycket problem. Mm. För att det är 90% invandrare. Många internationellt vet. Det är många kommer från Syrien, Turkiet. Mm. Det är olika länder. Problemet kommer från där, du vet. Och när det gäller att säga till barn och så ute så är det många barn som säger att vi går inte in i den porten för där bor Karina. Så där får man inte göra någonting. Man klättrar inte på tvättstugetaket utanför Karina. Det tar man andra tvättstuga. Man måste säga till. Det är inte så farligt att säga. Heidre, känner du dina grannar? Ja, jag känner dem. De är också snäll. Kommer de från olika länder? Ja, de kommer från olika länder. Kan ni prata med varandra? Jo, det kommer. Jag inte går till dem. Inte träffa varandra. Hej, hej. Mm. Och vad de gör. Sen jag hjälper mycket folk. Och först de, jag bor längre här. De efter mig, de flyttar. Jag visar till dem tvättstugan. Jag visar till dem källare. Jag visar till dem allt jag vill hjälpa. De flyttar nu. Innan jag flyttar blir det svårt för mig. Jag säger varför det är svårt för mig. Jag kan, jag måste visa till dem också. Och sen ungdomarna, jag hjälper mycket. De flyttar här Bergen, går till skolan. Ungdomarna. Och jag hjälper på tvättstugan för dem. Jag pratar med dem. Var kommer från du? Hur mycket längre är du här? Jag pratar mycket med dem. Sen de träffar mig ut. Hej, hej. Jag hämtas och lämnas av min man eller någon annan om jag ska någonstans när det är mörkt ute. Men barnen säger alltid, du behöver inte hämta oss. Vi är ju i Bergsjön, mamma. För att de känner i princip alla ungdomar. Men däremot så, när de rör sig på andra delar av Göteborg så hämtar vi och lämnar dem med bil. Kör in min bil i garaget på kvällarna, då kör jag alltid ett varv in i garaget för att se så att ingen står någonstans och gömmer sig eller håller på och grejer med några bilar eller så. Det är ju så, det är ju inte någonstans där det är okej. Tyvärr är det ju så. Det handlar ju absolut inte om det här området. Men sen är det ju då också så här att vissa ensamma kvinnor finns det ju, och det är ju de som jobbar inom hemtjänsten här i Bergsjön. Ja, det finns, eller man har jobbat på natten in i stan och ska hem. Då är det ett annat problem. Att vissa kvinnor är tvungna att vara ensamma. Och det är ju inte okej någonstans. Så där bör man ju utöka bättre än det som är nu med nattvandrare. Kanske snegla på modellen som man har i Hjällbo. Nu är vi på gångvägen här mellan Komettorget och Rymdtorget, och förut var det väldigt mycket buskar och dålig belysning här. Men nu har det blivit röjt och blivit lite bättre. Hur känns det nu när man går här? 4-5 tiden på vinterdag, så vi känner inte trygg. Så vi känner rädda. Därför är det en ganska lång sträcka utan närheten till hus eller människor som är ute och går. För det är jättebra att man gör någonting med lampor och buskage och sånt. Men det är inte buskarna vi är rädda för. Och det är inte lamporna heller. Utan det är ju allt det andra runt omkring. Den vägen är jag mycket rädd. Det kommer andra vägen sen. Den går hem. Och den andra vägen, känns den bättre? Alltså, det är många folk går där. Ja. Inte mycket kommer här folk. Och då får man gå lite längre väg, men det känns ändå bättre. Jo. Så här har ju stadsdelarna sett ut egentligen ända fram till 30-talet. Och inte bara i Göteborg och Sverige, utan också kan man säga i hela västvärlden. Kvarteren ligger i rutor och man kunde gå precis överallt. Och så småningom när bilarna kom så körde man också bil precis överallt och vid sidan om torgen. Och man möttes i gathörnen, och det kallar vi för rutnätstaden. Och på 20-talet så insåg man att ja, den här staden är kanske inte riktigt hälsosam. Jo, när man började planera Bergsjön och andra stadsdelar, det som vi kallar för förorter idag utanför de stora städerna, då handlade det väldigt mycket om trafikplanering och något som vi kallar för trafikseparering. Att bilar skulle gå för sig, spårvagnar skulle gå för sig, man skulle gå på ett ställe och man skulle cykla på ett
istället. Man skulle alltså separera eller dela på alla trafikslagen. Och egentligen så var ju tanken det här att människor skulle kunna känna sig trygga. Man skulle kunna släppa ut sina barn och de skulle inte behöva bli överkörda någonstans. Så här är Bergsjön planerat. Bilarna går då i en stor ring här runt stadsdelen. Spårvagnen kommer inifrån stan. Den går i tunnlar också igenom på sina ställen. Och sen kan man köra biltrafik in det som vi kallar för trädstruktur. Att det är återvändsgator överallt då där bilarna kör in. Så här. Och sen ligger bostadsområdena utspridda som öar inne i stadsdelen. Och man ska gå här, så här från Komettorget till Rymdtorget. Så har jag hört kvinnor berätta att då går man hellre ut till bilvägen. Man går ut efter bilvägen där det inte finns någon trottoar. Och så går man in till Rymdtorget. Aysel, hur såg det ut här på Rymdtorgets spårvagnshållplats för några år sedan? Ja, det var jättehemskt och många buskar och var dåligt belysning. Och klockan 5 på morgonen. Jag var jätterädd och det var inte, jag kände mig inte trygg. Du vet. Det var inte belysning. Den här kanten var många buskar och man ser inte efter buskarna vem som är där och fanns det folk eller inte. Det var jättehemskt förut. Och vi hade kämpat och vi hade samlat namnteckningar och vi hade gått till socialen, vi hade pratat med dem och vi hade kämpat jättemycket för att ha bra belysning och trygghet i bergen. Och det klarade vi också. Lamporna också de gjort. De bra gjort. Ingen lamporna här, ingenting. Sen de gjort mycket fina nu. De ysar nu mycket. Så det var väl ett bra resultat av ert arbete på Kvinnofolkhögskolan. Vad duktiga ni var. Ja, tack. Ja, de har gjort också. De är duktiga också. De har gjort. De lyssnar och de hjälper. Gärdsåstorg har jag hört ska byggas. Det är privata fastighetsägare och det är familjebostäder tillsammans som har bildat ett torgbolag. Vad tycker ni om det, ni som bor i denna delen? Det skulle vara väldigt fint om vi fick bra kvalitet på affärer. Och sen kanske lite, jag är ju väldigt svag för liknande Kvibergsmarknad. För jag tror att det kommer att höja våran standard på både boendet och tryggheten och skapa gemenskap om vi kunde få en bowlinghall. Varför är det mest kvinnor som tänker på det här med trygghet och som arbetar med trygghetsfrågor? De är kvinnor mycket rädda på mannen. Ja. Vi kvinnor som blir våldtagna, det är vi kvinnor som blir misshandlade på ett helt annat sätt. Det är våra väskor som de rycker ifrån oss när vi är gamla. Jag tror det är så enkelt. Ja, men, alltså kvinnan blir lätt ett offer. I liksom den dagens diskussion. Det blir lätt så. Alltså, antingen är det åt ena hållet eller också blir det så. Men det blir liksom, den där lilla rädda kvinnan som går på ensam på gångvägen och är så rädd hela tiden. Och man vill inte vara ett offer heller egentligen. Nej, det vill man. Jag tror jättemånga män och pojkar som är rädda men de vågar inte tala om det.